som ni ser i titeln så har jag startat en ny serie av videos här på YouTube. Den heter, som ni ser i titeln, Skolstart, och den kommer bestå av lite så här typ hauls när jag har köpt nya skolsaker som typ kalender och sånt, och som videon idag som handlar om hur man kan göra ett eget litet emergency kit och saker som liksom är relaterade till skolan. Så att idag tänkte jag alltså börja med att visa er vad jag har i mitt emergency kit. Det här är, jag börjar med att säga 2 saker. 1, det här är gjort för att ha i skolan, typ i skåpet, alltså någonstans som man har i skolan där man kan komma åt det hela tiden men inte ha det i väskan. Därför att som ni ser så är det här ganska stort. Det är typ lika stort som mitt huvud. Ett huvud eller mitt huvud. Så att jag skulle inte rekommendera att ta med det här i väskan, för det är ganska tungt också, så det blir ganska mycket att bära runt varandra. Jag i alla fall kommer ha det här stående i mitt skåp och ta med mig det varje gång jag har jumpa, så kommer jag ta med mig det så att man slipper ta med sig necessär hemifrån varje gång man har jumpa. Så att, för till att börja med kanske jag ska visa fram necessär, och det är ganska konstigt ljus därför att jag har massa fönster bakom mig, så jag har försökt få lite naturligt ljus, men det är ganska sent så att det är lite blått ljus. I alla fall, så här ser den ut. Jag kan visa mitt vitt papper så att man ser att den är inte vit. Den är grå, ljust grå, men grå. Den kommer från H&M och den kostar typ så här 29 kronor eller någonting. Så att absolut ett jättebilligt alternativ. Det kostar ju 29 spänn, det är ingenting för en så här. Okej, första grejen som jag har här i är en ganska självklar grej. Handsprit. Det är jätteviktigt att ha med sig handsprit, speciellt när man är i skolan och ska gå på typ toaletter som andra människor har gått på och man vet inte vad de har tagit i tidigare. Nej, det är väldigt äckligt, men det är ju så faktiskt. Sen som sagt, den här är anpassad efter om man har att ta med sig på jumpan. Då kan det vara bra att ha med sig en engångsrökhyvel. Den här är från Bic. Man kan köpa typ så här 10 eller typ 40 stycken för typ 20 spänn eller något, som så här matbutiker bara. Sen, ni kommer aldrig kunna gissa vad det här är. Ge er typ 5 sekunder för att gissa. Nej, ni kan inte gissa. Okej, så ska jag visa er. Det här är ett par glasögon. Ser smart ut. Hej, idag ska vi... Nej, skönt bara. Nej, men det är ett par glasögon. Det är liksom läsglasögon så att saker ser större ut med de här. Jag vet inte, man kanske får en sticka eller måste man få ett hål i sin tröja eller jag vet inte, fästing om man måste dra ut den eller någonting. Jag vet inte vad, men förstoringsglas är precis fast i glasögonform. De är sjukt liksom kompakta. Så att kan vara bra. Jag vet inte. Sen en liten miniparfym. Den här också från H&M. Den kostade typ 20 kronor eller någonting. Så att jag kände att jag behövde köpa 2 sådana. De var så gulliga. Den här heter Min Guava. Och den luktar som typ, det såg ut som att jag typ stoppade in den i min näsa. Den luktar lite fruktigt och sött. Väldigt tjejigt. Sen har jag lite tjejkläder. Även om det är väldigt pinsamt att prata om så, och jag själv tycker att det är väldigt pinsamt att prata om det, så är det en ganska viktig grej att ha med sig ett emergency kit, för att det kan ju bli lite en emergency if you know what I'm talking about. Så att även om det är awkward att nämna så har jag med mig det. Sen har jag våtservetter. Det här är våtservetter som jag har med mig hem från Turkiet, så ska jag. Men jag vet att också på H&M, så för det är typ den enda affären som finns här ute i Norrtälje. Nej, det finns några mer, men de är inte så, tycker jag inte så mycket om. Men i alla fall, de säljer så här ett litet paket med våtservetter på H&M för typ så här, jag tror det kostar 10 kronor. Ja, 10 kronor. Som är 10 stycken och som är riktigt smalt och litet, som absolut skulle få plats i den här. Så då kan man, om man inte har några såna här, det här är ju bara en, så man får såna, man fick såna i Turkiet varje gång man åt lunch eller middag. Men om man inte har såna så kan man köpa på en väldigt billigt. Sen har jag en liten mindre necessär i min necessär. Det är lite konstigt, men i alla fall. I den här lilla grejen, det är för små saker som inte de typ tappar bort den stora. Så har jag en hårsnodd. Egentligen ska man ha flera, men jag har en i håret nu. Det syns typ inte att jag har ett hårsnodd där. Men
ska ha den i håret nu, så egentligen hade jag 2 här i. Ta en färg som liksom är lite liknande din egen färg. Jag har en gul i håret nu som jag hade. Så att ljusa för mig, mörka om man är brunett. En nagelfil, det här var en så här sandpappersfil. Jag köpte 100 för typ 2 kronor eller någonting. Det var så här helt sjukt. Och prisstopp här ute i Norrtälje. 2 plåster. Man vet aldrig när man gör illa sig. 3 stycken såna här bomullstussar och 3 stycken tops. Ipren, 2 Ipren. En tandpetare från Big Horn Steakhouse. En tandpetare överhuvudtaget. Bobbypins / hårspännan ihopsatta med en liten gummisnodd. En nagelsax. Sax behöver man alltid, speciellt i skolan. Det är alltid någon som har du sax, har du sax, har du sax? Jag har inte sax, Sanna har sax. Det är en tjej i min klass. Hon har alltid sax, hon har allting. Sen har jag också en liten jättegullig shaving cream som passar med min rakhyvel. För de här som man kan köpa, de travel size grejerna som man kan köpa från Venus är typ större än den här. Jag menar, den här hade jag problem med att få ner i den här grejen. Så att därför så tog jag den här lilla. Jag fick den på något hotell i typ Kina. För kinesiska tecken på. Eller om det är japanska tecken. Jag kan inte skilja. Sen tuggummi. Jag rekommenderar egentligen att ta med sig mint tuggummi. Men jag hade inget här att visa er. Så att jag kommer nog lägga ner typ extra mint. Det här är bara ett tuggummi som jag köpte i Turkiet. Fortfarande typ inte alls använt. Jag har tagit typ 2 stycken. Okej, fortfarande jättepinsamt. Jag hade de här i min förra video också, tror jag. Vilket är ganska pinsamt. Jag har inte ätit några. Eller använt tuggat på några. Sen dess. Ja. Ett tygkit. Också bra. Det här fick jag också från på ett hotell. Komentera Towers i Göteborg. Det här kommer med 2 nålar, 4 trådar, 2 knappar och 2 säkerhetsnålar. Det är framförallt säkerhetsnålarna som är liksom viktiga att ha med sig. Så om man inte har ett helt så här kit så kan man ta med sig bara säkerhetsnålar och typ lite tråd. Lite vanliga nålar och lite tråd. Lalala. Så här, slumrar väldigt mycket. En kam. Hårborste går ju lika bra. Men hårborste tar så mycket plats. Så jag valde att ta med mig en kam istället. För att en kam tar mycket mindre plats. Sen, speciellt om man har gympa. En hudkräm. Det här är bara Niveas. Shit, jag stukar i min tumme. Nej. Det här är bara Niveas vanliga hudkräm. Jättebra att ha med sig när man har haft gympa. För det är alltid någon som säger: åh, jag har torra ben, har du med dig hudkräm? Så säger min kompis Linnea: har du med dig hudkräm? Jag har torra ben. Åh, jag har torra ben, har du med hudkräm? Inget elakt sätt, men alltså det är alltid någon som vill ha hudkräm. Jag själv brukar också alltid vilja ha hudkräm, men jag glömmer alltid att ta med mig hudkräm. I alla fall, den sista grejen, sen är det tomt, är en deodorant, vilket är väldigt självklart att ta med sig, i alla fall om man har gympa. Det här är en Dove Go Fresh. Jag får upp den. Så. Helt ny och oanvändbar för den här lilla kittet. Den här kostade typ 33 spänn, tror jag, på Ica. Jag tror du vet att det finns också på H&M för typ 40 spänn eller någonting. Så att vilken deodorant som helst. Men ja, jag har den här lilla. Sen är det tomt i mitt lilla kit. Ja. Någonting, om ni har någonting som ni tycker att jag glömde, som ni skulle vilja ha i ert, så är det bara att lägga till. Ni får jättegärna skriva det i en kommentar så att jag kan lägga ner i mitt, så att jag är förberedd på alla situationer. Men det här är vad jag tar med mig. Så att ni får jättegärna lägga upp ett videosvar där ni visar vad ni har i ert. För jag kanske har glömt någonting. Och då blir jag jätteglad om ni lägger till det, kommenterar eller lägger till ett videosvar. Så ses vi i nästa video. Hejdå!